Tack ska ni ha! Helt ofattbart bra måste jag säga. Jag hade förväntat mig väldigt mycket av spelningen här i Göteborg, men inte så här mycket måste jag säga. Någonstans där ute finns det en väg som leder, eller kan leda, till ett bättre liv för allihop. Men ni måste hitta den här vägen var och en för sig. Och när ni har hittat den vet ni att jag pratar om The Way of the Warrior. Get ready to fight, sisters and brothers, in it'll unite. The dreams that you had are about to come true. The voice of the warrior is calling for you. Turn your own deeds to his gracious glory, and he will make you say, we want to be warriors. We want to be, yeah. The honors will see. This is the way.